Brand i kastrull, det släcker vi genom att använda ett lock. Har vi inte ett lock så kan vi använda en tallrik eller en plåt eller någonting som man kan kväva elden med. Glöm inte att dra bort kastrullen ifrån plattan och stänga av plattan sen. Kalla på en vuxen. Man får inte hälla på vatten när man släcker brand i olja, för då kan det bli farligt. Eller hur?